Nu vill jag veta, hur gör man en bra kolbulle? Jo, man får amerikansk saltat fläsk, va? Det är ju grunden, vet du, som kolarna åt för i världen. Sen har man ju vetemjöl, de hade vatten, men vi har ju mjölk i. Och sen har vi då, när vi lyxar lite, och det har vi gjort idag, så har vi lite deg också. Oj då. Det är väl ungefär då. Och hur går det med försäljningen? Alldeles utmärkt. Du ser ju själv. Ja. Oj, det ser jättegott ut. Hur många har du sålt idag? Oj, ja, du, jag kan inte räkna dem alla. Det är jättesvårt att säga. Brukar ni vara varje år? Nej, nej. Nej. Är det premiär? Vad har ni för målsättning? Hur många ska ni... Ja, nu hoppas vi kränga 1000 i alla fall innan på de här 5 dagarna. Det hoppas jag. Ja, det hoppas jag. Ja, det ser gott ut i alla fall. Ja, bra. Lycka till. Tack ska du ha.